Följande är gjort med busring.se. Hallå? Ja, hej. Jag ringer från fotoservice. Ja, hej. Vi fick en film inskickad till framkallning, men det finns ingen adress skriven, bara det här telefonnumret. Vart vill du ha filmen? Jaha, en film? Det är en 24 bilders färgfilm, 200 ASA. Den var förbetald, men adressen saknades. Det var bara det här telefonnumret som fanns angivet. Okej, okay, ja, men kanske något av mina barn eller någon bekant som missade, eller ja, någonting sen tidigare. Då ska du få adressen då. En hel del naken på bilderna. Det måste ha varit en intressant fest. Legal? Det är en del intressanta bilder. Är det du som har tagit dem? Jag har inte tagit några kort och inte skickat in någon filmrulle för framkallning överhuvudtaget. Är det på några ungdomar eller är det på äldre människor? Det är en 24 bilders färgfilm, 200 ASA. Den var förbetald, men adressen saknades. Det var bara det här telefonnumret som fanns angivet. Aha. Och se, det är minst fyra olika nakna personer. Man ser inte ansiktena, det är mest könsdelar och kroppar. Ingenting jag känner igen alltså överhuvudtaget. Det är ingen kompis som har skojat med dig då? Inte vad jag vet alltså. Är det på Kara eller fruntimme naken? Vänta, jag ser till med ungarna nakenbilder. Eller är det både och? Är du säker på att du inte vill ha en kopia? Ja, eftersom det ändå är förbetalt så är det väl bara att skicka på VC för att jag känner igen några då. Hallå? Vad har du gjort? Nej, Jennifer! Vänta, jag ringer snart. Vill du blåsa skiten ur en pool?